Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Överlevarens Dannes äventyr med mina nya vänner. Vi har så mycket vänner nu, det är helt galet, men det är awesome. Jag vet inte riktigt hur jag ska hitta hem. Jag vet ju typ vart hemåt det är, men jag tänker vi är fortfarande på äventyr här. Och vi har med oss häxans katt. Och så har vi med oss liten min hund. Vi har med oss Charlie och vi har med oss Charles kompis. Vet inte vad han har för namn på den här, men vi ska ut i djungeln och hitta något coolt ställe, tänkte jag. Vi ska hitta något coolt place. Vi ska hitta förhoppningsvis en papegoja. Oh my god. Jag kan ta med mig värsta gänget hem. Det här blir ju fantastiskt. Tror jag ska försöka. Det här är vi ska bara ha lite frön, va. Jag tror att det är frön de ska ha. Har jag med mig alla sorters vänner tillbaka. Jag vet inte om de riktigt vad de hjälper till med så där. Vad de håller borta eller attackerar. I don't know, men jag tänker att de ska ändå få följa med mig hem. Det blir bra. Så perfekt. Var tog den vägen? Där borta var den. Det var flera stycken till och med. Hoppas det seeds de nu ska ha då, för det känns viktigt på något sätt. En djungelkompis, en liten djungelkompis. Jajamän. Nu ska vi se här. Upp. Är det en djungelkompis? Yeah! Är du min lilla kompis nu? Ja? Vad säger du? Hänger du med? Sitter med Axel nu! Epic! Rå nice ju. Okej, bra. Då har vi med oss en liten kompis också. Epic, peppic, rå nice. Här. Det är cocoa seeds. Oh, snap. Bra. Hörs det som att det är en zombie närheten för? Okej, okay. Ja, men gänget, ni måste följa med här. Det är bra. Jag tror inte de försvinner. Jag tror de kommer hänga på mig nu, men man blir lite nervös ändå. Cocoa beans. Yes, cocoa beans. Hänger du med? Vad ska du döpa den här till då? Det får du skriva i kommentarerna. Kiwi! Har någon skrivit? Det där är kiwi. Fågeln kiwi. Fantastiskt. Men det blir bra. Vi måste... Oh god. Jag har faktiskt ingen aning hur jag ska komma hem. Men... Eller alltså jag vet ju som sagt typ koordinaterna. Men jag tänker ändå att vi som cirkulerar hem lite. Vi går inte rakt hem. Utan vi måste ta oss på lite äventyr. Det var tanken. Och hitta någonting coolt här i djungeln. Liksom, det hade varit rå bananas. Vi har ändå mat så vi klarar oss. Vi har 33 stycken köttbitar. Så det räcker ganska långt, tror jag. Och förhoppningsvis så är jag smart nog att gå och lägga mig innan alla monster kommer också. Det är väl det som jag tänker jag ska sikta på. Vi tar med massor. Oh! Jag bara slår på häxans katt där. Det var lite många gubbar runt mig nu. Men jag har för mig att någon sa till mig någon gång att katter håller borta creepers. Jag vet dock inte om det är sant. Det skulle vara nice om det var en grej. Jag tror vi går över vattnet här. Hänger ni med? Ja, kolla, gänget kommer. Värsta gänget. Jag gillar det. Då är med mig på äventyr. Här tar vi lite lera. Plupp. Ta med lite lera. Lite lera. Lite lera. Lite mer lera. Ska du med och lera? Perfekt. Right. Nu, jag vill ju verkligen hitta någonting. Vad är det? Konstiga löv. Vi får hitta någonting spännande. Kolla här. Kolla där. Mossmark typ. Det här betyder en skatt under. Nej. Eller? Nej, det tror jag inte. Det tror jag bara var en stolpe typ. Som jag nu förstörde. Vem behöver stolpe liksom? Ja. Det kändes som en sån där markering. Så ibland när man hittar sån här markeringar. Fast det är mest typ i öknen typ. Jag vet inte. It doesn't matter. Följer ni med? Jaha, katten teleporterar sig sedan. Men det är fantastiskt. Hur långt hem är det nu? Det är långt hem. 4000 steg typ. Men om jag går till det här hållet nu. Går jag hemåt då? Går jag ditåt så går jag hemåt. Ditåt? Okej. Okay. Ja, men då kan vi kan försöka cirkulera lite grann. Så ser vi vad vi hittar på vägen. Vi har gått 4000 steg. Så kommer vi kommer garanterat hitta någonting. Men det är bara frågan vad. Och om det är användbart. Men jag är inte ensam i alla fall. Och det är ju huvudsaken. Man har med sig sina kompisar på äventyr. Och här var det ingen växtlighet. Vad konstigt. Det var som bara lera. Konstigt att det inte är som jord på det här ens. Kanske en grej. Det är bara att jag är inte så inne i biodomer. Så jag har ingen aning vad som kan vara. Vart är papegojan? Har jag den på axeln? Nej.
Kiwi! Där är du, Kiwi. Oh, du skrämmer mig. Vill du ha lite cocoa beans? Okay, du äter inte dem. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag vill bara att Kiwi ska följa med nu. Kiwi. Alla mina kompisar. Oh, snap! Oh, okej. Okay, det här var jättejobbigt. Vi måste gå upp här så att vi inte dör. Det är lugnt. Nu börjar... Oh, nej. Jag börjar så nästan sakna hemmet nu. Jag börjar sakna mitt hem. De vill bara hem till säkerheten. Nej, gris! Vi stöter inte den. Han får leva den här gången. Jag har inte så mycket inventory space, tror jag. Vad har jag spart dem där också? Det blir med Tom. Vad har jag? Just det. Gold med Aqua Infinity. Vad betyder Aqua Infinity? Det kan ni skriva i kommentarerna. Jag vet faktiskt inte vad den gör. Det betyder att man kan vara i vattnet för evigt. Det är Infinity. Affinity. Jag vet inte vad det innebär, men... Det är fine. That's fine. Hello! Det är jag som är Danne! Vet någon vart hemmet är? Ja, men jag letar runt lite grann här, tror jag. Det blir spännande när natten kommer också. Hur länge jag ska överleva, men... björk! Åh, det är ett bra tecken, hörni. Det blir alltid bra när jag ser björk. Allt blir bättre. Ooh, här hittar vi någonting spännande. Nu ska vi se, det är en till portal. En liten portal mitt i allting här. Åh, var sitter grisen? Okej, okay, här har vi någonting coolt. Jag måste bygga igen det här. Det finns en risk att jag kommer göra illa med annars. Så jag gör sådär. Så. Kolla. Det är lite fräckt faktiskt, det gillar jag. En gömd mitt i skogen. Mending på gold. Jag vill ha mending, men det var inte... Okej. Okay. Men vi tar dem, bara för att. Jag vet inte varför annars. Här är light weighted pressure plates. Okej. Okay. Behöver inte den, men jag kan lämna den där. Så att de någon annan får despawn här eller någonting, jag vet inte. Ni kan bära mer om ni vill. Kiwi, du kan ta en hatt om du vill. Jag vet inte om de kan... Jag tror inte de kan ha på sig grejer, men... Det är bra det. Vart ska jag? Hitåt, kanske? Japp, okej, okay, vi fortsätter det här hållet. Jag har inte hittat så mycket. Jag har sprungit nu, jag sov bort natten också. Det var skönt nu att jag var smart nu att vara med en säng, va? Så man kan sova bort natten. Så jag överlever en stund, det känns bra. De här träden var lite fräcka. Ska jag ta med mig hem till byn? Det blir så jobbigt att ta ner de här kanske, men... Nej, vi klarar oss. Vi har våran stil, vi har våran grej, va? Det är inga problem. Inte behöver gå ner i ett träd för det här. Ah, vad skönt att komma ut här mitt i allting. Oh, lavaställe. Så spännande. Otroligt spännande. Vart alla saker? Jag vill hitta ett ställe. Det är rätt håll i alla fall. En åsna. Hej, hej. Vi går hitåt, tror jag. Eller, tror jag måste gå typ snett hitåt egentligen. Är det där någonting? Är det någonting där borta? Ser ut som det skulle kunna vara en bil eller någonting. Nej, det är bara toppar. Okej. Okay. Vad synd, jag kände verkligen bara nu att hitta någonting coolt här, men det är väl det som är det. Jag tror det är ganska ovanligt att det bara dyker upp en, ja men, som jag hittade en witches hatt eller cottage som jag hittade förra episoden. Men jag vet inte, som andra saker där jag var ännu mer sällsynta egentligen, för den kändes som att det var bara en häxa som bara, det var hon. Men man vill ju hitta någon sån här coolt mansion, vad som kanske inte finns på den här ställen heller ens i och för sig. Hej kossorna. My på dig. Oh! Men vilken cool dal. Wow! Det här var ju jättehäftigt. Oh my lord. Här skulle man egentligen vilja bygga någonting. Kolla där. Det är så coolt. Det är sådana där grottformationer. Och så flygande grejer där uppe. Det här var ju det coola stället. Och jag kan säga. Jag har sprungit en bit nu. Jag är 1000 meter från där vi började den här videon ungefär. Men 1000 block i alla fall. Men jag hittar det, jag hittar typ ingenting. Jag hittade lite djur och lite coola träd liksom, men inga spännande riktigt grejer, så jag tänker att jag klipper säkert ner det här ganska mycket så att ni, oj, hej, vill du slåss? Du? Bonk. Bonk, sa jag. Nej, man. Nu bonkar vi loss. Lite nervös när de ska komma och bonka på mig så där, men det är lugnt. Bonky lonky bonk. Jaha. Ja, så. Då är vi vid vattnet här nu då. Och då är den stora frågan om djuren kommer följa med mig liksom. Det är det som jag inte riktigt vet hur det funkar. Liksom, det jag hoppas på är ju att de
på något sätt liksom följer med. Om jag gör så här då, och sen så kanske de bara dyker upp här borta, eller? Kommer ni dyka upp här borta? Kommer ni dyka upp här borta nu? Om jag far nära land liksom. Ah, kommer de komma närmare om jag far hit bort? Kommer de teleportera sig hit nu? Det är det jag vill. Kommer jag, annars kommer vi svårt att ta mig hem med de här djuren. Ah, okej, okay, så de kom hit nu när jag... Var är kiwi? Var är kiwi? Kiwi! Kiwi! Vi måste hämta kiwi. Jag såg kiwi alldeles nyss. Kiwi! Nej, kiwi! För inte papegojorna med. Står en liten hund där borta. Åh, nej. Den lilla hunden. Och kiwi. Oh my. Har lilla hunden vuxit upp? Ja, där är kiwi. Åh, kiwi. Åh, kiwi. Du gjorde mig rädd, kiwi. Kan du... Sitter du min axel nu? Är det grejen? Kiwi, är du med mig nu? Det är du inte. Kan du åka med mig i båten, kiwi? Det är min stora fråga. Om du kommer fram till mig, kan du bara hoppa upp till mig? Så. Sitter du med mig nu? Det gör du. Bra. Nej, hoppa med mig. Kom, sätt min axel. Sätt min axel! Kiwi! Guds skull, kiwi! Oj. Det kommer bli jättesvårt ifall du inte samarbetar med mig. Det kommer bli jättejobbigt. Så, kiwi, är du med mig nu? Nej, det är du inte. Men kiwi, kom ner nu då! Åh! Oh. Ett jobb. Okej, okay, ja men vet ni vad? Då tar jag med mig min båt. Och sen så går vi en annan väg då. Om det ska vara vattenkrukor den allihopa. Vattenkrukor, säger jag. Kiwi, du behöver inte vara i vattnet. Du kunde bara hängt med. Ugh, typiskt alltså. Tjopp! Tjopp! Hänger ni med? Bra, de hänger med. Bra. Det är lugnt. Bara inte vara för långt borta kanske, antar jag. Så besvärligt. Hur ska jag ta mig över det stora havet som är sen då? Det blir ju helt sjukt. Ska jag måste bygga hela vägen? Men det kan inte gå. Hej kiwi. Ja, ni är alldeles blöta allihopa. Det är lugnt hörni. Är jag på väg åt rätt håll åtminstone? Fekna. Där. 3000 steg kvar. Ja, men då så. Vi kör. Det är lugnt va? Vi fixar det va? Någon som suger på får? Någon som suger på får? Va? Får? Nej? Okej. Okay. All right. Vi klarar oss bra den här gången. Det går bra. Oh! Kolla här! Är det massa fria lamor? Eller? Är det lamor? Jag tror det är lamor. Åh! Hej fria lamor! Vill ni hänga med mig? Va? Vill ni hänga med mig? Klapp, klapp! Nej, okej okay, då. Jag vet inte hur man tämjer lamor faktiskt. Jag tror man bara ska sätta rep på dem och så hoppas på det bästa. Här var det. Ja, nu sov vi bort natten. Det är tredje natten nu. Jag har klippt bort ganska mycket tror jag, som sagt. Ah, det lägger sig min säng och myser med mig. Myskatten, må jag säga. Det där gillar jag. Det var en fin detalj. Har det alltid varit så? I don't even know, man. Gissas vad långt jag har sprungit. Jag tror det först var ett hus, men det var det inte. Förbaskat. Jag vill bara hitta ett hus någonstans. Det hade varit... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och varför är det bara vatten i luften? Weird. Här ska vi hitta någonting. Nu ska vi utforska det här stället ordentligt. Eller snarare, jag går rakt igenom det och hoppas för det bästa. Vi bara se om mina kompisar hänger med. Vi är ganska nära träskmarket här, va? Går jag åt rätt håll nu? Jag går åtminstone närmare, så det känns bra. Det är de viktigaste bitarna. Hopp! Hopp! Hej, hopp! Hej, hej! Hej, hopp! Jag tror det går mycket fortare i båt också när man bara får rakt fram. Men jag vet som sagt inte ens nu om vi kan göra det. Jag tror inte, jag vet inte om kiwi verkar vara den som är drygast. Alltså att papegojorna inte vill hänga med liksom. Jag vet inte om det är en grej. I don't even know, man. Kiwi, jag uppskattar att kiwi är med nu. Men kanske är så jag kan putta ner kiwi i en båt. Det ska jag kunna pröva. Att jag kan putta ner, för jag vet att man kan ha djuren som extra plats. Så katterna och hundarna, katten och hundarna verkar ju teleportera sig i alla fall. Men kiwi verkar vara lite mer kräsen i teleporten, va? Kan ha varit en slump också, men jag vet inte. Är du med mig nu, kiwi? Du är med där. Jajelåda, vad bra.
Kiwi är med. Wow, kiwi är med. Yeah. Jag vet inte här nu då. Där är en by! Är det samma by som jag var i förut kanske? Är det den jag var i? Vad kommer jag ihåg från den byn nu då? Jag kommer ihåg att de hade sängar. Jag kommer ihåg att jag tog massa saker från dem. För att jag är så snäll. Jag tänker att vi hittar någonting nice här borta. Om vi far till den i alla fall. Då har vi... Åh, vilken fin polle! Ja, jag trodde det bara fanns typ bruna och vita hästar. Jag har kört alldeles för lite, tror jag. Vi springer runt i den där lilla byn. För jag hoppas de har någonting spännande i alla fall. Ja. Ja, hej, hej, brunt får. Hej, hej. Här, då ska vi se. En Iron Golem finns där också i alla fall. Okej. Okay. Jag tror att det var det här vi var. Kanske. De ska i alla fall få... jag har en Golden Horse Armor ska jag ha med mig. De kan få den där av mig. Och så, vet du vad? Jag bjuder. Varsågod. Jag tar inget av er. Jag bjuder på lite, en pil bara. Så ja. Bjud till lite grann. Jag hittar inga hus. Jag och djurpatrullen kommer stickande. Det är lite mysigt ändå. Då ska vi se. Varför fanns det... Va? Varför? Va? Måste... Jag vill inte ha den där. Inte den där heller. Varsågoda. Tjena! Tjena, tjena! Undrar hur det går för dem i min by. Undrar om de har blivit fler så länge jag var borta. Är det här samma ställe som vi var på förut? Det kan faktiskt vara det. Det fanns inte så mycket att hämta däremot, men... Jaja. Det blir bra. Ska vi se om det går till ett håll nu då? Vi springer vidare. Jag ska hitta hem. Det är liksom min grej just nu. Ditåt ska vi för tusan. Tur att jag har lärt mig det där. Att man kollar vart man springer. För jag har ingen aning vart det är. Det är lite by. Hej. Hej. Jag tänker inte ta den spor. För jag vet inte hur man gör. Det blir bra. Oh snap. Där är min grotta. Kolla vad kul det ser ut från avstånd. Vad roligt. Oh my god, vi skulle kunna lämna någon som en vakthund där faktiskt. Det skulle kunna göra. Jag vet inte om man kan ta med sig alla nu eller, men vi får förhoppningsvis så kommer de in hit i alla fall. Det känns inte som det är så långt. Kom igen hörni, ni kan åka hit bort i alla fall. Det skulle vara nice att lämna en. Jag kan lämna en vakthund här så att ingen kommer att sno mina grejer som jag inte lämnar här. Men det kan jag ändå ha det. Så vi kan sitta här i fönstret, det här vart epic. Jag vet inte heller hur det är med hundar som är tämda. Om de måste ha name tag utan att försvinna. Jag vet inte hur det funkar med det där faktiskt. Nu är vi land här. Ni är här. Perfekt. Följ med mig in. Nu ska vi se. Kan vi få någon att sitta i fönstret? Det hade varit sjukt epic. Kan ni... Kom. Där är ni. Bra. Okej. Okay. Vart är Kiwi? Du kom hit! Vart är katten nu då? Kan hoppa upp? Kan en hoppa upp? Inte Charlie. Den andra. Hoppa upp. Kan hoppa upp? Hoppa upp. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Stig upp. Där har vi dig. Sitt ner. Sitt ner. Yeah! Hej! Hej Kiwi! Jajamän! Har vi en vakthund där också? Jajamän! Men vart är katteländet nu då? Är du där borta? Hur funkar det här? Jag förstår inte. De följer typ med och sen så följer de typ inte med. Kiwi? Okej, okay, men vi får kolla. Vi får kolla. I don't get it. Katten. Där. Vart är katten nu då? Nej, vart är katten? Jag visste hon skulle svika mig en dag. Följ med mig. Sätt mig på min axel, tack. Så. Kan jag sätta mig den där? Är du med mig nu? Nej, fel. Det är du. Bra. Charlie. Du är inte Charlie. Var är Charlie? Du kan sitta där. Charlie. Kom in Charlie. Kom. Kom nu Charlie för tusan. Nej, det flög ju av också. Oh my god. Vad besvärligt. Vilket jobb. Charlie, kom hit. Kom hit Charlie. Jag förstår att du är irriterad. Det är jättejobbigt när du håller på så här Charlie. Jag är inget fan att du håller på det här sättet. Så. Charlie, kom hit. Kom hit, Charlie. På riktigt. På riktigt. Jag är less, Charlie. Kom hit nu. Nej, men Charlie, vad gör du? Oh my god! Jag vet inte vad. Vi sätter upp. Så här, vi får hitåt.
Och sen så far vi hit bort. Och sen så hoppas vi på att alla hänger med nu då. Kolla vakthunden! Yeah! Epic! Titta inte på oss. Jag tror han är sur för att jag lämnar någon här. Men det, så, sån kan det gå. Så kan det gå. Du kom hit i alla fall. Du sitter in här nu. Okej. Okay. Vart är resten av hundarna? Kom igen. Charlie, vad håller ni på med? På riktigt, vad gör ni? Kan inte vara i vattnet? Oh my lord. Okej. Du sitter på min axel nu. Okej, jättebra. Jättebra. Charlie, kan du sätta dig i den här bilen på säga? Kan du sätta dig i den här? Det är inte en bil, det är en båt. Nej, men snälla. Snälla, Charlie. Charlie. Jag begär så lite av dig. Alltså du förstår inte hur lite jag begär av dig. Det finns andra hundägare som vill att du ska lära dig massa andra saker. Men jag vill bara att du ska sätta dig i min båt. Är det för mycket begärt? Sätt dig i min båt. Okej. Okay. Alright. Okej. Okay. Alright. Då gör vi så här. Vet du vad? Då tar jag bort vattnet. Då blir det ingen vatten. Då blir det så här. Då kan det gå. Kom nu. Gud. Det här var det jobbigaste jag gjort någonsin. Så här, kom nu, hörni. Sluta leka i vattnet nu. Oh god. Så, Charlie. Jag ska behöva att du kan... Vad gör du? Oh my god. Vet du vad, Charlie? Du tar bort det här vattnet. Ni får ingen vatten. Du är less på det här. Det får det vara. Ska du hålla på så här, då får det vara. Då tar jag bort den här vattenklicken här borta. Jag är verkligen bara less på att de ska hålla på. Vad är det här? Nu har jag gjort värsta fina semestern här. Och så ska ni hålla på det här sättet. Ja. Jag har gjort värsta fina resan och allting här. Ja. Är du Charlie? Du är inte Charlie. Vart är Charlie? Vad håller du på med där uppe? Gud, den här fåglen. De här djuren är ju galna. Slutar du aldrig heller. Där, Charlie. Bra. Kan du följa med mig nu? Kom. Kom. Charlie. Aha. Det var inte... Varför hoppar du... Varför hoppar du från höjderna för? Charlie. Oh my god. Please. Charlie, kan du bara gå in i den här båten? Alltså, jag begär så lite, Charlie. Du förstår inte. Du förstår inte hur lite jag begär av dig, Charlie. Så. Så ja. Så. Ingen med vatten på någon. Kom hit nu. Inte du. Inte du heller. Men Charlie, please. Oh my god. Nu, bra. Kom hit. Ja! Äntligen! Oh my lord, vad bra. Okej, bra. Så ska, du kan teleportera dig och se en av. Och Kiwi kan sätta sig på min axel. Jag ska bara sova för natten först. Häxans katt saknar jag lite grann också. Men jag vet inte vad vi gör så här. Vi åker bara. Kom hit. Kom hit. Vart är du? Kom hit. Kom. Bra, nu sitter du med axel, eller hur? Bra, det är så jag vill ha det. Sitter du med axel fortfarande? Det gör du, bra. Okej, okay, så Charlies kompis, du kan få följa med, men du får liksom göra din grej. Så du får försöka följa efter, tänker jag. Yeah! Epic! Wow, det var ju rånice. Åh, vad skönt. Nu är alla med här. Det är bra. Nu har jag med dem som jag känner att Kiwi är med och Charlie är med. Det är de viktigaste. De andra får komma sen. Jag tror att det är liksom, så länge jag kommer hem med de här, då känner jag som det är mission accomplished. Liksom. Lite otippat, men det känns bra. Oh, yes! Jag kommer inte ihåg x-koordinaten, men Z ska vara typ, var det 200? Jag tror det är 82, minus 80, minus 200. Jag tror det är rakt fram här, Rålänge. Jag vet inte tusen om Charlies kompis kommer att hänga med oss nu. Men jag tänker liksom ändå att det jag är så här lagom hoppfull. Så det löser sig. Oh! Jag trodde det var han! Men det är klart att det är en delfin. Awesome. Hej delfinen! Jag skulle jättegärna stanna och leta skatt med dig. Men jag har liksom inte... Jag har inte tid. Jag har varit borta för länge från mitt hem. Så jag känner mig lite ensam. Så jag måste faktiskt hem. Vad är det där för? Vad är det för ställe? Ah, det är min pil! Awesome! Det jag säger är att jag ska åt det hållet. För jag kommer ihåg den där pilen när jag satte den där. Så den far ditåt. Vad var det där för någonting? Det bara högg till i mig.
Och så attackerar mig underifrån. Det var ju helt sjukt. Ja, men det är lugnt. Vi tar oss hem. Vi löser det. Oho! Här är det mer markörer. Är det den markören som jag satte... Är jag egentligen? Är det den som jag får mot den... Som i mitt huvud är den västra kusten. Det, alltså den som till vänster... Eller bakifrån från min ösida. Då ska jag ju hitåt. Det borde ju stämma i och för sig. Ja, det stämmer. Då får jag hitåt. För då blir x minus också. Nu börjar det närma sig, hörni. Oj, så skönt. Åh, äntligen snart hemma. Gud, vad skönt. Åh, det poppar just fram. Yay! Oh my god. Charlie, Kiwi, ser ni? Vi är äntligen snart hemma. Gud, vad skönt. Här kommer ni få bo i resten av era liv. Ja, det kommer bli så bra. Kolla vad fint där uppe är det. Kolla, krabbpalatset. Där bor jag. Och ni också. Fast ni får springa runt lite igen. Det blir härligt. Kiwi ska jag sätta sig till. Men hunden tror jag. Charlie får springa runt med mig tror jag. Det blir epic. Nu får jag in i hamnen här nu. För jag tror att det kommer komma. Just jag har en kanin här också. Jag glömde bort. Hej kaninen. Du behöver inte äta va? Vad bra. Jag tänkte inte du skulle få någon mat. kan jag... Så. Perfekt. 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 Nu sover jag här så det inte kommer in en massa monster. Oh, perfekt! Åh, oh, vad skönt att vara hemma. Det känns som det var 5 miljoner år sedan, fast det var 2 episoder sedan. Oh my... Oh. Varför brinner du inte för? Brinn! Mm. Okej. Okay. Jag måste upp till mitt hem. Jag måste upp till mitt hem och må bra en stund. Så jag kan vara hemma en stund. Åh, oh, vad skönt. Sen ska jag gå och kolla på mina villagers och se hur de har det. Hurra! Jag måste upp i mitt hus. Vart är Charlie? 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 Charlie! Kom nu, Charlie. Vad håller du på med? Alltså, du ska inte försvara mig hela tiden. Alltså, jag uppskattar din hjälp. Det gör jag verkligen. Men snälla du. Där är du. Au. Attackerar du här under? Au! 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 Nej, du skjuter inte Charlie. Du skjuter inte Charlie, så här. Skjuter inte Charlie. Au, Charlie. Du måste få mat. Charlie, du måste få mat. Okej, kom en creeper här. Kiwi, håll dig borta. Håll dig borta, Kiwi. Det här är läskigt. Kiwi, kan du... Nej, Kiwi! Kiwi! Nej! Åh, nej, Kiwi! Åh, nej! Åh, oh, det gjorde ont. Varför blir inte du upp då? Vad har du gjort med Charlie? Hör du det? Åh, Charlie, du är kvar. Charlie. Åh, oh, Charlie, vet du hur ledsen ska jag bli ifall förlorade min Kiwi? Jag kämpar så mycket för att få hit Kiwi. Ah, det gjorde ont. Oh my lord, det gjorde ont. Åh, oh, nej. Åh, oh, smärtan. Charlie, följ mig in här nu. Det här går inte. Oh my. Charlie. Där är du. Kom in nu. Kom in. Jag orkar inte. Kan du komma in? Är du inne nu? Charlie, vad håller du på med? Kom in. Men Charlie, vad gör du? Okej, okay, han kommer in. Vi måste den. Jag har name tag till det nämligen, Charlie. Jag vet inte riktigt hur jag använder den, men jag tänker att jag får kolla upp det. Vet du vad, vi måste ta in allt skräp här. Jag sorterar ordning sen. Jag gör det bra sen. Jag snar in allting här just nu. Bara för att bli av med det just nu så att vi får lite space. Så där, perfekt. Varför har jag en trasig pilbåge för? Det var ju lite konstig dropp. Förmodligen på en av skeletten nu i och för sig så. Kiwi. Åh, det gjorde ont. Visst är det via... Nu ska vi se. Vart har vi en spjärn? Där är en intag. Jag har en... Och så är det via en... En anvil. Har inte jag en anvil? Jag tror man ska... Har jag ingen anvil? Hur gör man en anvil? Det står inte. Jag tror man ska... 3... stycken block med iron. Vi gissar på det va? Vi gör så här. Blup, blup. Och så en. Nej.
En, två, tre. Jag tror att det här är en grej, men jag kan absolut ha fel. Och jag är okej med att ha fel. Jag tror man gör så här sen. Det gör man! Yay! Jag hade rätt. Vad skönt. Så. Bonk! Okej. Så. Då lägger vi in den där. Nähä. Där. Varför kan jag inte... Vänta. Varför får jag inte lägga in någonting? Ah, så. Då ska vi ta Charlie. Inte stort H. Nu blir det konstigt. Charlie. Där ja. Perfekt. Yeah! Charlie! Du får en name tag nu. Det här blir... Du får en name tag här nu. Charlie, varsågod. Tada! Charlie! Allt är bra, Charlie. Vi klarar oss i alla fall. Våra kompisar, jag har ingen aning vart de tog vägen. Såg du vart de tog vägen? Kiwi, ja... Jo, ja, men absolut. Jag vet vart Kiwi... Kiwi dog där nere. Och vi måste fixa en begravningsplats för Kiwi, tror jag. Men, och de andra villagerna som dog för ett tag sedan. Jag har lite glömt bort det faktiskt. Men vi måste definitivt lösa det. Men det känns skönt att vara hemma. Och vi kan gå och kolla på... Vad som finns i våran by. Där fanns det två stycken pilar i alla fall. Mm. Det är bra det. Åh, nej. Åh, sprängdes här. Åh, det är en fjäder kvar. Åh, den gjorde ont. Åh, den gjorde ont. Jag fick en vän så snabbt. Vänskap kan så snabbt försvinna. Tjena, har ni haft det? Vad har ni gjort så länge jag varit borta då? Du är farmer. Vi kan köpa a bucket of cod till sådana. Värsta dealen, vad jag säger. Det var inte alls fjöskam. Men ni har inte odlat någonting. Måste jag sköta all odling? Vart har jag där? Oh. Har du någonting kul? Multishot var det. Just det, var inte alls det jag ville ha. Ni är tre vuxna nu i alla fall. Var inte ni fyra? Vart är den fjärde? Jag vet att det var två stycken barn vid ett tillfälle. Vart är den fjärde? Jag är ute och springer bara. Jag är ute och bara på hyss. Jag borde göra ett till torn här. Som man har som ett till utkikstorn för elakingar. Men det är vad det är. Har man till här i? Nej. Ni har verkligen gjort någonting när jag var borta. Så ineffektiv även är. Ni är ineffektiva, men det är okej. Okay. Ja. Det lät som en liten där någonstans. Är det eller var det bara en samma pitch? Det var du, okej. Okay. All right, okej. Okay. Ah, ja. Men då är det som det är. Det är en liten här! Hej! Hej! Vet du vad? Du kan få lite bröd av mig. För du växer upp. Okej, du äter inte de här. Nej, okej, jag måste göra så här. Så måste jag göra kanske. Varsågod. Nä. Ät lite bröd. Växer du upp nu? Lite grann. Okej, ja men absolut. Växer upp allihopa. Det ska bli bättre. Jag måste göra en iron golem. Jag undrar mycket iron behöver till det. Men det kanske jag kan göra nästa episod i alla fall. Det blir epic. Jag måste försöka göra det. Men i den här episoden får vi vara klara. Vi kom hem med Charlie. Hela vårt uppdrag. Jag har utforskat nu. Vi har en piratgrotta. Långt ut där Sotablengo ditåt. Där vi har en hund och häxans katt i närheten av. Vi förlorade. Vi fick en vän och vi förlorade en vän i samma episod. Det gjorde lite ont att förlora Kiwi faktiskt. Det gjorde väldigt ont. Vi måste göra en liten minikyrkogård här för våra försvunna våra vänner. Vi har ju tre kompisar förut. Erik och de två kompisarna också måste ha en liten kyrkogård här. Så vi löser det. Det kommer bli bra. Han håller med. Tittar du upp den här också? Ja, men absolut. Han tittar så konstigt på mig. Men det blir jättebra. För jag tänker att då kan vi kolla lite grann till nästa episod. Så kanske jag planterar om här lite grann och gör lite fint. Fylla ut åt andra hållet. För jag har ju ändå så jag kan... jag kan ändå göra fler... jag kan ha lite grisar, va? Ja, det blir två när de är sådär. Kan vi ha lite karots. Morötter. Charlie, du är... Alltså, så här, jag gillar dig jättemycket, Charlie. Men du är lite i vägen, okej? Okay? Lite. Kompis. Nu är det så här. Nu tar vi det lugnt. Ja, men springfritt. Whatever. Jag vad du vill. Jag tror först att det där var typ en illager. Jag fick panik i en sekund. Men det var lugnt. Jag måste nog faktiskt ge dem här lite mat också. Det känns som att jag inte har gett dem någon mat på rå länge. Så lite mat får ni. Ni måste bli fler grisar. Så ni måste ha lite mer mat. Blöpp. Blev det till liten? Det blev liten. Ah, kjott. Sen får jag väl fixa massa mat till allihopa, tänker jag. Men det får lösa sig. Men vi gör så här i alla fall. Den här episoden avslutar vi här. Och i nästa avsnitt, då hittar vi på någonting kul. Kanske jag måste bygga upp ett till torn. Det här är ju när de kommer in och häller lava på dem. Så det där är ett skyddstorn. Jag måste snygga till det också.
Men vi ska definitivt bygga ut det här lite grann. Och så får vi se. Vi löser det i alla fall. Tack för att du tittade på episoden. Hoppas du tycker det var en bra episod. Om ni vill se mer Minecraft, skriv ner i kommentarerna så vet jag. Och gå gärna in på twitch.tv/TheLadyandDanne eller LadyandDanne på YouTube. För det är min andra kanal. Så får ni gärna följa med där också om ni vill se på andra Minecraft-videos och annat kul. Det blir epic i alla fall. Tack för att du tittade. Nästa gång. Det är jag, Snando. Hej då!